God morgon allihopa och välkomna till den här godmorgonvideon. Jag hoppas ni har fått en bra natt och ni har sovit gott och nu att ni får en bra morgon. För nu är en av mina bilder ramlat ner. Ja, två gånger. Det är Digon-bilden som hänger längst upp på skåpet. Ja, ni ska få se. Den längst upp här har ramlat ner. Nu två. Sen jag vaknade på morgonen så har jag ramlat ner. Om ni undrar vad som kommer ramla ner så är det någon bild. Ja. Ja, ni kan kommentera om ni såg. Ses i nästa video. Hej då! Och gilla och kommentera och prenumerera. Rera och sätt på ringklockan. Och dela så missar ni alla nästa video. Hej då!